Jag heter alltså David Andersson. Jag driver ett innovationsbolag här i Göteborg som heter Ekoera AB till vardags. Och i grund och botten så är jag en extremt naturälskande människa. Det är väl kort och koncist. Min bakgrund är inom lantbruk från början och molekylärbiologi. Jag växte upp på en bondgård utanför Falkenberg faktiskt. Och där lärde jag mig ganska tidigt, eller på något vis kände tidigt, hur mycket energi vi faktiskt använder. Och hur mycket utsläpp som vi egentligen genererar. Efter jag hade mjölkat en tank mjölk full så tänkte jag ofta att jag undrar hur mycket diesel här gick åt egentligen. Och det är frågan. Lever vi i ett hållbart samhälle? Och det är lite det den här kvällen kommer att ge ett svar på lösningar till. Vi har nämligen precis haft en klimatkonferens i Köpenhamn där världen samlades för att sätta sig ner och lösa ett stort problem. Och det här är inget litet problem, tyvärr. Vi har, det här är egentligen, nu kommer det en graf här, men detta är egentligen kontentan utav den stora utmaning som vi har. Och det som jag tar med mig från COP 15. Jag var där under 2 veckor, jag talade med många representanter från olika utvecklingsländer, i-länder och vetenskapsmän. Och det som man helt klart tydligt ser, det är en rik värld och det är en fattig värld. Och det är en fattig värld som inte kommer att vilja ställa om till en hög kostnad för att nå ett hållbart samhälle. Den här lite halvtrista grafen kan tyckas, den visar den utmaningen vi har framför oss vad det gäller globala koldioxidutsläpp. Och det som all vetenskap pekar på är den största utmaningen, det är just att ha vårt utsläppsmax om 10 år för hela världen. Fråga. Yes. Tror man realistiskt på att vi ska nå utsläpp 2050? Man måste tro realistiskt på nollutsläpp 2050. Vi måste nämligen lyckas med det. Det är nämligen så här att lyckas vi inte med detta, lyckas vi inte bromsa utsläppen och ha en maxutsläpp 2020, så kommer vi att riskera att i globala klimatet medeltemperatur går över 2 grader. Går det över 2 grader så är det redan nu som att spela rysk roulette, men går man över 2 grader så stoppar man i 2 kulor till i magasinet och snurrar. Vi sätter alltså vårt globala klimat vid en enorm risk om vi inte tar vidtar åtgärder. All right. Vad kom folk överens om helt enkelt? Jo, det blev såklart ett icke-bindande avtal. Det blev ingen förlängning av Kyoto-protokollet. Det blev en viss ljusning att stödja minskad avskogning. Och givetvis då också det vetenskapliga konsensus kring att vi max klarar 2 grader på planeten. Många delegationer talar om 1,5 grad max. Men folk kom överens om att 2 grader, det tål jorden, hävdar de då. Cirka 20 miljarder euro kommer man att lägga per år fram till 2012. Och det är vad i-världen kommer att bidra med enligt detta avtal som, eller ja, det är faktiskt egentligen inget avtal, det är en notering ifrån FN:s COP 15. Och i det här avtalet så kan man, eller notering, kan man då hitta de utsläppsmål som alla länder lovar att vidta. Så här ser det bladet ut. Det gapar tomt och förnedrande mot vår planet. Saken är den att uppenbarligen får vi ta och lösa de här problemen själva. Men det är så att politiken kan inte göra det ensamt. Vi har en utmaning i att
koordinera politik, näringsliv och forskning i Sverige. Och vi kan göra detta och dessutom göra vinster på en klimatomställning, både för oss själva och för resten av världen. Och med detta så vill jag då slå an den här kvällen genom att nämna att under den här talaromgången så kommer vi ha talare från politiken, från näringslivet, från innovationssystemet och forskningen. Och det är just den här blandningen kallad triple helix på nysvenska. Den är helt enkelt den kraft som vi kan utnyttja för att ta oss ur det här problemet. Och vi kan också göra det för att hjälpa utvecklingsländer att komma vidare. Och framförallt genom öppen innovation och socialt entreprenörskap.